T90 power. Åh, oh, vilken tur jag har. La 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 la. All damage. Han är ju låg. Tråkigt. Oh jävlar. Och så var det noll igen, Mattias. Det är Ripperonis. Nej, jag skulle precis skjuta. Och det bara regnar loot. Kan man vara dumdristig och ta sig upp, eller? Ja, men ni känner väl mig? Here I come. Inte meningen att åka på den. Så nej, jag vill inte 1v1 eller. Det är inte alls något roligt ställe att vara på egentligen. Det kommer ju folk från alla håll nu. Jöjt! Har det gått ej! Har det gått ej! Vem snajpar som jag, bror? Det är ju någon här, ja. Nej. Det var ju åkigt. Oj, fel knapp. Jag tror jag klipper den, alltså. Varför inte, liksom? F i alla fall. Nu vill jag inte vara med de här jävla nadesen. Lol. Hjälper det, tycker du? Lägg av. Oh.
Hej retard. Hej Solaka, hur mår du? Oh, så nära pre-firen. Bam. Hade glömt storm. Hej Matt. Andes. Så jävla dåligt. Han tycker jag inte om. Han här nere är rätt lugn. Ah, jag står ju på han. Skulle bara fatta det också. Där har vi den boys! Woo!